Håll on fire, Mike! Tjena, tjena! Välkomna till Fire Mike öppna paket. Jag har fått ett sånt här fint härligt paket idag och vi ska ta och öppna och se vad katten det innehåller. Se om vi kan ta och klippa upp här någonstans. Okej, vad fan har jag beställt för någonting? Drag guilty. Handled with hair, okej. Får se vad detta kan vara för någonting intressant i den här jäkeln. Väl inplastad i bubbelplast. Se. Man behöver klippa upp det, man kan bara dra iväg plasten. Jag vet inte fan vad de har. Där är någonting. Vi klipper. Det är väl det lättaste. Ja, jag lyckades sätta ett ställe. Ja, det var den där. Så har jag bara en till som jag försöker ta så extra lätt att öppna. Kan jag lika runt den här sidan. Det hade varit helt jävla underbart. Trodde jag. Där kom den. Se om jag kan rycka iväg den här tejpen här med den. Slänger vi detta på en gång så lättare att jobba. Då ska vi se. Nu kan vi få väck den här plasten. Vad har jag skaffat för någonting? Den här lilla lådan. En liten. Nu ser jag vad det är. En sån här. Se om jag kan. Kolla så här så ni kan få se den öppna. Ha, jag fick inte ens upp den. Där. Vi kan se. I den här lådan så har man. Jag tar upp denna. Här är, kan hålla på rätt håll, så, här ska finnas ett litet USB sån här, och det är mig, och det är en liten Bluetooth-grej, och i, om man tar upp den här, så ligger här. Kontroller. En. Två stycken kontroller. Och sen har vi en förlängare liknande HDMI. Någon annan USB, antagligen till laddning eller något annat. Tippar jag på. Vad fan det nu är för någonting. Någonting i alla fall, jag tror det kan vara laddning.
laddkabel eller någonting. Jag får läsa på det. Och en liten söt broschyr som är antagligen på kinesiska eller något. Jajamän. Jag hade helt rätt. Upps, det går inte att se ändå. Den försvann totalt. Det är kinesiska. Jag har tur så är den på engelska någonstans. Nu har jag någonting. Men i alla fall. Det här är en, kan jag säga, ett spel är det. Det ska vara mellan 10 till 15 000 olika spelanhängar som man bara kan stoppa till tvn och så kan man kunna spela direkt utan några fördröjningar. Så att det kan bli mycket intressant och se hur den här fungerar. Men vad jag kollar på nätet och det så är den helt skitbra. Så att jag hoppas på att den ligger vad som skriver. För att det har inga fördröjningar eller någonting. Så att jag den får i alla fall 10 av 10 till mig så länge. Så vi får se när jag väl har testat den. Då ska vi testa den här lilla gamesticket som jag köpte. Jag har satt i den här Bluetooth-grejen till fjärrkontrollerna. Och jag har satt i batterier. Och så har jag... Vi ska se om det kommer fram här. Jag har stoppat i en kabel till USB i TV:n för att kunna få ström till den. Till den här lilla ministicket. Och sen har jag stoppat i en sladd här. För att komma åt lite bättre. Det följde med en HDMI-kabel. För att det kunna byta. Så vi tar och sätter dit denna här. Så. Då sätter vi strömmen. I denna. Ska vi se vilket håll den ska vara på bara. Så, där var den i. Sen ska jag i den där. Vi gör så här. Där någonstans. Kan nog synas. Sen stoppar jag i den i HDMI. Jag har ställt in på TV redan. Trycker vi in den där. Ser vad som händer. Och där fick vi den. Bilden. Sen sätter vi den där någonstans. Ska jag ta och sänka lampan här. Annars lyser rätt in tvn. Så, då ska vi testa vad vi har för någon funktioner. Här är en lista vad det finns. Och där är vilka. Där finns name of it, arcade, FC, GB, Gameboy. MD, kommer inte riktigt ihåg vad det står för. GDC. Det är en massa olika sådana här. Atari, alltså man kan ta vilken man vill. Och sen här uppe. Tycker jag till också. Historia, favoriter. Och så kan man söka vad man vill ha för spel. Men vi går på Mario Kart, ska vi se om vi, eller kan vi hitta på, vi tar en klassik här, ska vi se, vad ska vi ta för någonting? Vi kan ta PlayStation 1, kan vi ta testa vad det här är för någonting. Och där är, ska vi se hur många kan vara, några stycken. Men jag känner igen den här Crash Bandicoot. Kan jag testa. Trycker vi på den. Se hur den beter sig. Den var, jättelätt att installera här, så det var bara att stoppa in och starta den direkt. Man får bara inte glömma att ladda upp den eller ha den inne på... Vi får se om man får igång den bara. Okej, den ska köra hela. Okej, new game. Jo. Jag är inte bra på denna kan jag säga.
Uka is free. No, you cannot. Får vi trycka fel nu eller? Nej, det gör nog inte. Ja, frågar man inte hur man gör. Aj fan. Är något som är öppet? Nej. Okej. Okej, hur jag saver gamet då. Done. Ser jag så. Vad så man skulle, okej. Det var sparandet där. Nu kan vi skjuta in där. Vi ska just styra med handen. Okej, okay. Jag har inte en jävla aning, ärligt talat. Crash, crash, crash. Okej. Okay. Why must you always lock in my mind? Mm. Oh, look, I have a mask. Kommer det igång i alla fall. Ja, det fungerar i alla fall. Jo. Den ska jag nog inte pilla på. Nej. Ah. Ja. Sådär. Ja, som ni märker så fungerar det jävligt bra så att... Jag håller på det så innan. Den får lätt 10 av 10. Enkel att installera och allting. Och den kostar inte mer än 400 spänn på nätet. Om man letar riktigt bra. Annars kan man bli rent ronerad. Så lätt 10 av 10. Tjingeling!